Så, då ska vi se. Då ska vi ta och beräkna med räknare och avrunda svaret till tre gällande siffror. Och då börjar jag med roten ur 50. Och då tar jag min Casio FX CG50 och trycker Shift och den här knappen för att få rotentecknet. Och så skriver jag roten ur 50. Den här räknaren tar alltid och ger ett exakt svar då. Så här står det då 5 gånger roten ur 2. Och vill jag då ha ett närmevärde, alltså ett värde i decimalform, så får jag trycka på S-D här. Så, då får jag 7,07106781812. Och då ska jag säga, eller ge det här svaret med tre gällande siffror. Så då tittar jag på de tre första siffrorna som inte är nollor. Alltså 7,07, där har jag mina tre siffror. Och så ser jag på den fjärde siffran som är en etta. Så svaret här, roten ur 50, det är detsamma som 7,07. 7,07. Sådär. Och i B-uppgiften så har jag roten ur 875, så då trycker jag Shift och samma knapp igen för att få roten ur och så blir det 875 och så trycker jag Execute där. Så blir svaret 5 gånger roten ur 35, men ska jag ge det här som ett avrundat svar med tre värdesiffror så får jag trycka på den här knappen igen så blir det decimalform. Och då ska jag ha tre värdesiffror, tvåan, nian och femman. Så tittar jag på den fjärde siffran som är en åtta. Och den här åttan gör att femman ska avrundas uppåt till en sexa. Så det blir 29,6. 29,6. Och i C så ska jag skriva 540 multiplicerat med. Sedan har jag där Shift. Roten ur. 2,875, sådär. Execute. Så får jag det till 915,614. Tre värdesiffror, eller tre gällande siffror, så är det 915 och den här fjärde siffran, sexan, gör att den här femman ska avrundas till en sexa. Så det blir 916 här. 916, sådär. Och sedan så har vi D-uppgiften 0,1. Och så sen ska vi ta Shift här och sedan 3,5 i kvadrat. 3,5 ska kvadrat, det är den siffran där. Adderat med 4,5 upphöjt till 2. Fördelen med den här miniräknaren är bland annat det att ni ser att den fortsätter att skriva allting inne under rotentecknet ända till dess att jag trycker en gång på den här piltangenten höger. Då kommer jag utanför rotentecknet och det gör att jag inte behöver skriva någon parentes här inne utan jag skriver så att det ser ut precis som det ser ut i själva uppgiften. Och nu ska vi se det här multiplikationstecknet som jag inte skrivit, vad som händer, om jag måste skriva det eller inte. Nej, det behöver jag inte göra, utan det blir roten ur 130 genom 20. Det här är då ett exakt svar, men jag vill ju ha ett approximativt svar, ett närmevärde. Så då trycker jag på den här knappen igen. Så får jag det till 0,570877. Och svara med tre gällande siffror. Då är det första siffran som inte är 0, som är femman, där jag börjar räkna. Så 1, 2, 3. Så det här blir 0,570. Så 0,570. Sådär.